där och spelar upp till backposition, skottläge från Cederholm. Cederholm får skottläge, Cederholm gör matchens första mål efter 3-0-3. Ja. Cederholm, lånet ifrån HV som ju också ju är draftad. Winnipeg Jets. Johansson. Bra gjort. Här kan Johansson skaffa sig ett bra läge. Trampar in mot mål. Vad händer? Ja, pucken far in i kassen. Det är 2-0 för hemmalaget.